Det är ju en spelare som sagt med väldigt fina meriter. Och det är ju inte bara han som har anslutit här, utan på bänken sitter ju Herman Sjögrell. Här då kanske, skott rakt på Diawara. Ask med inlägget. Och ny hörna. In på Haier som inte vinner någon mark. Johansson trampar bollen, kan spela den framåt här. Då kommer Ask mot Hedenqvist. Han har blockerat några skott i matchen, Hedenqvist. Men här lyckas han inte stå i vägen för Ask. Som sätter i trean för VSK. Och det är första målet i Superettan för Daniel Ask. Det är Johansson som spelar fram den här bollen till Ask som ska korrigera. Gör första målet i VSK då. Har ju fanar. Hörna ifrån vänster. Larsson till höger. Mohammed fortsätter att hålla i bollen. Aske breddar hela vägen ut på Max Larsson nu. Daniel Aske. Inget fel på den där bollen som hamnar här ute. Och det där skottet utanför. Längst på djupet. Johansson. Svensson som också. Han visar upp fint. Spel med fötterna och Ask vidare mot Gefert. Här kan det bli någonting för VSK med den passningen. Daniel Ask. Mohammed tillbaka till Ask. Ut för Larsson. Fint spelat nu av VSK när Larsson bredd. Ask. Det där är en bra boll och här kommer Granat. Men han är offsider. Som vanligtvis. Sugna har gått på kontringar och har gjort det nu en del i den första halvleken. Lär väl kunna få mer ytor att gå på nu i den andra. Ja, det är nära att Viktor Granat kan frispela Daniel Ask. Men här istället en bjudning och vi har 2-0 till hemmalaget. Bollen. Ja, jättefin boll. Nu är det färdigt igen. Ja då, det är Orr Lindome. Och helt plötsligt då ett friläge, men nej, han hinner ut av Olsson, hinner ut. Och så är det slarvigt utkast ifrån Olssons sida och istället då ny möjlighet för Skövde. Och Daniel Ask. Oj, oj. Daniel Ask. Han är lite överallt. Han dyker upp som en liten Glund, rullar ut bollen på högerkanten. Touchen vidare mot Abraham. Lägget och nicken. Hinns ändå upp Pervel. Här är bollen ute.